Hej! Jag tänkte att vi skulle pröva på att odla lite ananas idag. Och då kanske ni tänker, vad 17 gör han ute i skogen? Och i februari dessutom, det är väl ingen ananas som kan växa här ute. Och självklart inte. Ananasen behöver 25-30 grader värme ungefär och 1000-1500 milliliter regn per år. Så vi får odla vår ananas i en kruka och ha den inomhus den mesta delen av tiden. Ja, så vad 17 gör jag här ute då? Jo, jag är faktiskt bara ute med hunden. Kom där, kom säg hej. För att odla en egen ananas så behöver man helt enkelt en ananasfrukt och ett glas vatten till att börja med. Ananasen kommer från början från Brasilien och Paraguay. Och de första europeerna som fick smaka ananas var faktiskt Kristoffer Columbus besättning. Och det var även Kristoffer Columbus som var en stor del av att ananasen spreds. Det som jag tänkte på när man väljer ut vilken ananas man ska ta är att man ska kolla ner i blasten och se att den är tajt och fin. Att det inte är ett stort hål i mitten av blasten. För då har jag märkt att det blir lite sämre. Jag ska visa det sen. För en av mina hade det. Och då dog blasten och den skickade ut ett rotskott istället. Vilket gjorde att det hela tog mycket längre tid innan den blev växt upp och blev stor och fin. Så det är en sak man kan tänka på. En planterad ananas blir ungefär 2-3 år. Och när den här vägen, kom. Ungefär 2-3 år och när den har uppnått den åldern så kommer den att skjuta upp en frukt, en ny ananas, liksom i mitten på blasten. Och när den frukten har mognat så kommer plantan sen att dö. Om man vill då fortsätta så får man ju ta blasten på den nya ananasen och göra om samma sak igen med den. Vänta 2-3 år och sen får man en ny ananas av det. Tänkte att vi skulle ta en titt på hur mina ananasplantor ser ut nu. Och de är ganska
lika så exakt ett år gamla. Men då måste vi först tillbaka hem till mig. För de står nämligen hemma i mitt sovrumsfönster. Så häng med! Och så här ser ananaserna ut idag. De har växt ganska ordentligt sen jag senast filmade dem. Och det var den här som kom ut som rotskottet. Och den här då som är, de är ju ganska lika stora, men den här är lite kraftigare och har lite fler blad. Man ser att vissa blad har blivit lite så här, men det är enbart för att min hund har tuggat på dem och inte för att den mår dåligt. Om ni har gillat den här videon får ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen. Eller ge den en tumme upp.